kompisar, välkommen till en ny New York-vlogg. Och välkommen till min sista dag på college i hela mitt liv. Idag har jag min sista prestation och officiellt min sista dag jag går i college. Jag har officiellt pluggat nu i hela mitt liv såklart. Men jag har gått college nu i Australien och New York i 4,5 år. Och nu ska jag gå och fira. Och det är som att vädret visste att det här är min sista lektion. För det är 26 grader just nu. Därav träningskläder. Och jag har med mig ett linne som jag inte trodde jag skulle göra min prestation i träningskläder. Fattar ni att efter idag har jag gjort en business bachelor på Berklee College. Alltså det är helt brutalt. Alltså jag kan inte liksom wrap my head about it, för att det är så sjukt. Alltså det känns liksom helt overkligt. Jag tänkte självklart att ni ska hänga med på det här, så nu får ni hänga med till skolan för sista dagen på college. Jag är officiellt klar i skolan och det gick så jäkla bra på min presentation. Min lärare bara, boom, that's how you do a presentation. Han var så imponerad. För ni kanske inte visste det, men jag är väldigt, väldigt duktig i skolan. Jag har liksom bästa betyg alltid. Och jag brukar aldrig säga det, för jag tycker det är så skrytigt när folk håller på sådär. Men man ska fan vara stolt över sig själv. Om jag har pluggat i 4,5 år, då ska jag vara stolt över mig själv att jag har fått jäkligt bra betyg. Jag är bara så glad, det där känns så skönt att ha det överstökat. För att hela presentationen var om att man skulle starta ett företag om någonting. Och jag vill inte säga vad det är, för det kanske jag vill starta i framtiden. Så då kommer någon ta patent på min idé. Gud, så jättemycket hybris. Nej, men det var faktiskt en bra idé. Men han sa det, han bara, alltså det var han som sa det, för han har också egna företag, alltså läraren. Och han bara, har du någonsin liksom tänkt att faktiskt starta det? För det här var faktiskt en grym idé. Och då var jag så glad. Jag bara, så att det bara varit en jättebra dag idag. Och jag är bara pirrig i hela kroppen. Just nu är det 28 grader. 28. God morgon! Det är en ny dag. Alltså det är så varmt i min lägenhet. Jag vet inte om det är så här, det är varmt eller det är varmt. För att det är liksom, det ska bli 30 grader idag. Och jag vaknar upp och känner att jag inte kan andas. Och öppnar fönstret så kan jag fortfarande inte andas. Och det är lika varmt ute. Men jag klagar inte, för att jag är jätteglad att det är varmt och att det officiellt är sommar. Sitter och dricker min kaffe. Jag har börjat köpa 2 kaffes. Så att grejen är att det här är cappuccino. Varm. Börja med den. Så det här är mitt lilla treat. Och det är då en islatte. Så att den liksom sitter och väntar på mig medan jag dricker den här. Jag vet att jag säger det hela tiden, men när solen kommer fram, när sommaren kommer fram, det blir en helt annan känsla i luften. Jag vet att det var någon som kommenterade på min förra video att de ville att jag skulle typ, det var någon som kommenterade att de ville att jag skulle berätta lite mina tips, för att det känns som att mitt life är put together, typ min ta hand om mig själv, den rutinen. Och grejen är att det är inget specifikt som jag gör. Det är klart att jag har precis som alla andra att jag är, ja, men har mitt kaffe och jag gör mitt citronvatten på morgonen. Går och lägger mig en viss tid. Och gillar att göra saker efter tid. Att så här, plugga den tiden. Tvätta ansiktet den tiden. Vilket är lite konstigt, men jag gillar liksom att göra allting efter tid. Min nyckel och mina bästa tricks för att hålla mig glad och som gör mig väldigt glad är de absolut minsta sakerna i livet. För jag tror att hittar man lycka i det, det är det som gör att man blir en väldigt glad människa. Och nu snackar jag från allt mellan himmel och vatten, eller vad man nu det uttrycket man nu säger. Men det kan literally vara att morgonkaffe på morgonen. Det kan också vara att jag har köpt bubbelgum till gummi. Alltså det kan vara att jag ser fram emot min lunch. Det kan vara att jag ska gå ut på en promenad. Det kan vara att jag ska facetima med min familj eller mina vänner. Att jag har små grejer varje dag som jag gillar, som jag mår bra av, som gör mig glad.
det för mig är liksom den cirkeln som gör att jag blir väldigt glad. Då det kan vara så individuellt. Det kan vara att skriva i en bok, det kan vara att planera din vecka. Alltså de absolut minsta grejerna. Finner man lycka i det, då är det det som kommer göra en lycklig person utifrån mitt perspektiv. För det är det som funkar för mig. Jag kan bara prata från mitt eget perspektiv. Jag tror bara att när man slutar jämföra med andra och bara utifrån sin egen position och sitt eget liv, gör grejer som man själv mår bra utav, inte ställer för höga krav och inte liksom att man behöver göra så stora grejer för att må bra, utan det kan vara så små saker som bara ger dig de här lilla extra fjärilarna i magen. Och det är underbart. Utöver det så tycker jag att det är väldigt viktigt att röra på sig för att man mår så otroligt bra. Och återigen, det kan vara att gå på promenad, det kan vara gå och boxas eller gå på pilates eller gå på ett springpass, cross trainer, alltså vad man än är intresserad av. Att röra på sig, det är ju alltså logiskt bevisat att du mår mycket bättre psykiskt om det är så att du rör på dig. Jag önskar att jag hade mer djupa tips på vad man kan göra, men det där är mina absolut bästa minitips som jag tycker funkar för att jag ska må bra. Och jag vet att många i min närhet också mår bra utav det. Men hörni, jag ska på Rumble idag. Men innan jag går på Rumble så vill jag berätta för er att den här videon är i samarbete med Estrid. Och ni vet att jag och Estrid, vi är liksom best bros. Alltså vi sitter ihop så. Och har gjort i många, många år. För att jag har använt mig bara utav Estrids rakhyvlar. Sen jag föddes. Nej, men de senaste åren som jag har rakat mig. Och självklart, jag vill också poängtera att raka sig är frivilligt. Det är upp till var och en, man måste absolut inte göra det. Vill man inte så måste man absolut inte. Det är bara något jag föredrar. Jag gillar att raka min kropp, jag tycker att det är härligt. Jag gillar att känna mig len och mjuk. Och jag tycker att Estrids rakhyvlar är de absolut bästa jag har testat på marknaden. Och ni kanske är familjära med det, men om ni signar upp er på Estrid och köper ett startkit. Och ett startkit, jag har visat det här innan, men jag kommer visa det igen för att, som sagt, vi är best bros. Då får man med en rakhyvel och man får välja färg själv. Så att jag kan säga att jag snart har hela cirkeln. Det här är grön och jag tycker att den är jättefin till våren och sommaren. Varför är det, det här är ju en sån liten grej som gör mig glad. Speaking of what I said before. Men då får du alltså med det och rakblad. Men du får också med dig, nu ska vi göra det här utan att skära mig. Du får också med dig ett extra rakblad. Och du får även med en liten sån här. Och den här hänger du i duschen, sätter på väggen. Och så hänger den här så att du har den här aesthetically pleasing duschen som man ser på Pinterest. Och jag hoppas att ni vet det, men vet ni inte det så är ju Essid en prenumerationstjänst. Så du kan välja i hur ofta du rakar dig och den kalkylerar då hur mycket nya rakblad du ska få hem i brevlådan. Så att du aldrig behöver tänka på att nej, nu står jag här i duschen med mitt trötta rakblad. Det här larmet vaknar jag till varje morgon. Det jag sa innan jag blev avbruten av mitt jättehärliga alarm är att det är en prenumerationstjänst och det är det bästa med Estrid. Du behöver aldrig behöva tänka överdrivet mycket, utan du kan bara skriva in hur mycket du rakar i. Det kommer i brevlådan, det är bara smidigt, det är bara bra. Men det roliga med det här är att köper ni ett startkit och signar upp er, då får ni en gratis body fluff. Och det här är min andra flaska på typ en månad, för jag använder den literally varje dag. Det här är alltså en moisturizer till kroppen, en body lotion. Och jag kan inte berätta för er att man blir så len. Alltså raket som är Estrids produkter, ta den här efter. Jag har aldrig varit så len i hela mitt liv. Och man luktar så otroligt gott. Alltså jag önskar att jag var så här bra på att beskriva dofter. Men tänk er en exotisk prinsessa som luktar blommor. Eller ni vet den här tjejen. Det finns alltid that girl som enters a room. Hon är sprudlande, hon är härlig. Och hon luktar så gott. Och man bara, vad gör du för att du ska lukta så här gott? Alltså jag lovar. Det här. Alltså man luktar så gott. Och den håller så länge. Och man är len i 24 timmar. Alltså den är bara helt utom otroligt fantastisk. Alltså det finns ju en anledning till att det här är min andra, alltså flaska, eller ja, flaska på en månad liksom. Den här är liksom ett värde på 95 kronor och det är en av Estrids bäst säljare. Så om ni använder min kod JORGEFLUFF, då får ni en gratis sån när ni köper en sån. Så att jag menar, det är väl perfekt. Ni får den bästa rakhyveln i hela världen, enligt mig, min åsikt. Och så får ni även den här bodyfluffen. Och sen kan vi alla skapa en gruppchatt och skriva om hur lena vi är och hur gott vi luktar.
Nej, men allvarligt, glöm inte min kod Kakaoflapp för att få en sån helt gratis när ni köper ett startkit och signar upp er. Och tack Astrid. Nu har det blivit dags för min islatte och även Rumble. Vi ska gå på Rumble tillsammans, så den ska jag hänga med. Så välkomna till en ny vlogg. Nu kör vi. Officiellt min första dag som färdig student. Så att nu ska jag liksom vara i New York fram till juni och göra bara gud vet vad jag ska göra. Jag ska bara leva mitt bästa liv. Och jag var på Rumble i morse och jag klipper in de klippen här. Så här startar man bara på bästa möjliga sätt. Det var så kul för att min instruktör, alltså han var så snygg. Jag har haft honom en gång innan och han och jag flörtar liksom under passet. Alltså han kommer fram liksom när jag står och boxar, så bara let's go. Alltså det är bara så här flörtig stämning. Sen efter, jag har inte uppdaterat er så mycket om mitt datingliv generellt på senaste tiden. Och det är mer för att jag vill hålla det privat, det är liksom ett medvetet val. Men det här tyckte jag var kul, så jag var tvungen att dela med mig. Men efter passet så kom han fram och bara remind me of your name again. Och jag bara Louise, och så stod vi och pratade typ en kvart. Han berättade att han hade varit i Stockholm för typ ett halvår sedan. Och vi bara bondade och så. Sen bytte vi uppgifter och ja, det var lite spännande. Man vet ju aldrig. Det kändes bara bra i själen när han kom fram och ville prata med mig. Det bara var bara så här yes, lite så. Okej, nu vill inte jag vara den som är den, men kolla på det här. Alltså det är helt utom otroligt. Det är 30 grader, UV-index 8. Välkommen till Louise väderkanal. Blommorna har börjat blomma. Jag har tagit med ett underlakan som ja, min filt har, eller vår filt har Mickey. Jag har köpt en acai med peanut butter på. Jag har tagit med min bok. Jag har med mig solkräm för att den här bitchen inte ska bränna sig. Till och med en bikinitopp. Så nu ska vi njuta. Alltså folk ligger här, jag vet inte om ni ser allihopa. Oj, jo, där borta. Det är liksom folk ligger i bikini och jag har tagit med mig min bikinitopp för att jag ska också sola. Och självklart 50 solkräm. Så nu ska jag äta min acai och bara njuta. Alltså det här är helt otroligt. Alltså det är så... Hör ni fåglarna? Kommer ni ihåg förra året? Var det förra året? Ja, det var förra året. När jag och Micke låg här med han då gitarrmannen, ni vet, som jag berättade i den här Get Ready With Us. Kom fram till oss när han var ute och sprang med bara övergrom. Jag klipper in det klippet här. Oh my god, hörni. Han kom precis fram till mig och frågade om mitt nummer. Så då hans kropp. Alltså han var ju jättefin. Alltså han var så snygg att det var. Alltså okej, jag måste berätta det här. Det här var så sjukt. Oj, hur ser man ut? Nej, du är jättefin. Tycker du? Ja. Han bara, vi låg och solade och så bara kom fram. Han bara, I would, vad var det han sa? I would kill myself. Nej, inte kill myself. Jo. I would. Jo. I would kill myself if I didn't. Eller typ såhär, regret myself if I didn't ask for your number. Ja. Och jag bara, han bara, can I ring now? Jag bara, yes. Han var så snygg och han har grown up here. Ja, du har träffat honom på två fester. Men jag kommer inte ihåg att jag träffat honom. Du har träffat honom hemma hos Eric på den festen och sen på Acme. Ja, det. Ja. Och jag kommer inte ihåg, det var sjukt. Men han var så fräsch, han hade den, alltså inte för den som den, men han hade en jävligt sjuk kropp. Och så hade han sprungit typ 5 kilometer. Och han var helt, ni vet såhär, han såg oljig ut. Alltså det var helt sjukt. Alltså det var helt sjukt. Det var faktiskt helt sjukt. Det var varit roligt. Det var jättekul. Han gjorde det på ett väldigt nice sätt också. Ja, han gjorde det på ett jättenice sätt. Det var inte såhär äckligt, för det var två andra som kom fram innan också. Och de var såhär äckliga typ. Ja. Det händer alltid så mycket saker här på USA Highway. Man ser så mycket folk. Det är som att alla de människorna som man undrar, vad gör alla i New York? Vart är de? De är på West Side Highway. Jag lovar er. Vill ni se alla människor, då är det bara att komma hit. Jag sitter och läser lite i min bok och det är helt utom otroligt trevligt. Jag har smärt in mig nu. Så bränner jag mig nu. Jag blev väldigt ledsen.
hörni, klockan är numera 16:47 och istället ringde mig på FaceTime bara, hej, vad är du? Jag bara, jag är på väg hem. Hon bara, ska vi köpa sallad och sätta oss i vattnet? Och jag bara, ja, men det är så trevligt. För att jag ville ju egentligen inte lämna parken för att det var så fruktansvärt trevligt. Så att när hon ringde var det bara givet. För vi gjorde det här om dagen att vi köpte med oss middag, satt oss i vattnet och kollade solnedgången. Och eftersom att jag väntar på henne så passade jag på även att springa in och köpa en prosecco som jag tänkte vi kan dricka. Så här, all about balance. Köpa med oss en sallad, dricka prosecco, glas. Jag har ju med picknickfilten så det här kommer bli så trevligt. Så jag köpte det som en liten surprise. Där är hon. Nej, jo, där är hon. Kolla. Estelle! Estelle! Nej, men här borta. Fel park. Hej, snygging! Oh my god, vad snygg du är! Okej, flaskan är köpt. Estelle nu sitter tillbaka på sin bubbel. Vad du var igår, eller? Jag kan... Vad satte du i det där igår? Who knows? Va? Kanske en liten dator som vi kallar det? Dator? Alltså förlåt, men dröm i dator. Mm. Man får exposa för att han kommer inte ha fattat något. Nej, fast ja. Den vi har kan inte det. Jag tror typ att han skulle kunna vara en sån som söker upp. Oj, oj, oj. Det är så vi vet att det är sommar och fest. Vi ska vi dricka ur flaska? Nej, jag har inte tagit mig i glas. Men alltså, tjejen, wow. Vi ska fira också, så har vi lite accomplishments på livet. Det är helt roliga grejer för Estelle och roliga grejer för mig. Och alltså, grejer. Everything is worth celebrating. Det är stora koppar. Men det är jättetrevligt. Eller hur? Det är lite trevligt. Hade du dem i affären? Ja, han gav dem. Gud, vad gulligt. That's so cute. Okej, nu ska vi bara celebrate a life. And that's what we're doing. Let's fucking do it. Här har du mitt hjärta. Tack. Ska vi ha en liten skål för oss? Ja. Skål. Nej, men alltså förlåt, men hur fräsch. Skål. Skål. Skål för dig, skål för framtiden, skål för oss. Gud, såna jävla hybridsmänniskor. Skål för oss. För oss. Alltså verkligen. Hejdå. Det här ser så trevligt ut. Alltså det är ju det. Det är verkligen som det ser ut. Nej, men alltså det är lika trevligt som det ser ut. Hej hörni, nu är ni i mitt badrum. Jag har kommit ut ur duschen och bara rakat hela kroppen, för det är ju ändå torsdag. Och jag har även smärt in mig med body fluff. Och så jag kan inte säga det enough, men alltså man blir så len över hela kroppen och man luktar så gott. Och även när jag har den här och typ sprövar med parfym innan jag typ går ut, alltså den håller sig så mycket. Alltså den här doften är fantastisk. Alltså jag har aldrig i hela mitt liv blivit så len utav en body fluff efter att jag rakat mig när jag har använt den här. Alltså den är sjuk. Så glöm inte att min kod Jorge Fluff när ni köper Sartik. Och jag menar alltså, den här färgen också är otrolig, men den har jag redan visat er. Men när ni köper ett startkit och lägger in det i varukorg, då får ni med en helt sån här värde 95 kronor gratis. Så kika länken i beskrivningen och tusen tack Esrit. För alltså, genuint, jag vet inte vad jag hade gjort utan längre. Alltså det här är det enda jag använder när jag rakar mig och när jag rålar mig igen. Men hörni, jag filmade faktiskt lite när jag och tjejerna var åt lite skärk första vårdagen förra veckan. Och vi testade en ny bar i Isfället som heter Highlot. Så jag tänker att de klippen kommer här. Hej snygging! Hej! Nu är det officiellt sommar, 22 grader. Vilket innebär att man alltid kommer undan med minikjolar. Så jag och Fie, hon har också på sin minikjol. Mini mini. Jag skulle ha din för en liten stund. Det här är ett ställe som heter Sogno Toscano. Ja, ifall man kan pronounce it så blir det det. Sogno Toscano. Vi väntar in Vicky. Jag får med mina absoluta, kan du trycka på ett? Snyggaste klackarna ever. Och det här är bara min outfit för kvällen. Det är torsdag, vilket är officiellt hem i New York. För college students också. Amerikanernas lillördag. Så att det kommer bara bli jättebra dag. Och nu ska vi gossipa, tycker vi. Vi ska inte gossipa, sluta snacka skit. Som att vi inte gossipar. Vi gossipar inte, Louise. Vad betyder gossip till dig? Louise. Att vi inte gossipar. Vi gossipar absolut inte. Ja, men snälla, det var väl dagens skämt. Det har redan varit första april. Louise, vi gossipar. Vad gossipar vi om? Om killar, människor, kvällar. Det här gossip för mig är liksom negativt, att man liksom snackar skit om folk och sånt. Det gör vi också. Det gör vi inte. Det gör du, det kan du göra.
Men okej, vi låtsas som att vi inte gossipar. Och nu ska vi sätta i sig outfit. Hello. Hello. Give us new outfit. Alltså, det är så start... oklar då. Den är inte alls oklar. Jag tänkte på det. Hon kom gående här och tänkte jag, wow, who's that girl? I was like, who's that girl? Alltså, det är lite stelt att de som sitter här får en full on show när jag och Fie filmar. Men ser ni att nu är det sommar på riktigt. Det är liksom körsbärsträd överallt. Folk är glada. Mycket folk. Och snart ska vi sitta. Jag hoppas att vi får det bordet. Men de har ju, ja. Och kolla här. Wow. Wow. Wow! Första riktigt bra curryborden i New York. Wow! Thank you so much! Men gud! Wow! Hon har ett glas som är format som en kvinnokropp. Vi diskuterar om Alessa. Han är spegeln, men det, ni ser det lite som på lustiga huset när spegeln är lite vän. Hello sexy. Hello love. What are you drinking? Ja. Ja. Martini. Så här, är det vanligt? En liten vodka martini. Jag behöver den. Den är otrolig. Lucrez. Thank you. And so do you. Ha? Do you also look great? Cheers darling. Look at this. Jag känner cheers. Så här, jag kan börja den bättre. Du vet vad jag menar, du vet vad jag menar. Nej. Vad heter det? Cowboy dance. Line dancing. Va? Alltså Micke är så jävla rolig. Hon köpte den här skitsnygga jeansjackan. Hon bara, jag känner mig lite howdy. Jag bara, den är inte howdy. Den är skitsnygg med såhär boots till också. Hello. Vi är på en bar som ligger i Isfjellet som heter... Vi har alltså försökt snacka om den heter Highlot. Eller Hillot. Men det är jättefin. Jag dricker en... Lite mycket av en Forza Martini, fast lite lättare. För de har ju inte Forza Martini här i New York. Och det är min absoluta favoritdrink. Så det här är liksom det närmaste jag kan komma. De har liksom en drinkbok här som är 20 sidor. Så det är inte kul vad jag tycker. Det var det. Här har vi boken. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ofta, det var längsta ring på 9. Och med det, mina kära vänner, vill jag bara tacka er så jättemycket för att ni tittat på dagens vlogg. Glöm inte att prenumerera om det är så att ni vill det. För att jag kommer lägga upp massa videos nu när jag är klar student. Förlåt, det här är så töntigt. Varför gör jag så? Och glöm inte att min kod Sjörsjöfluff ger er en gratis bodyfluff när ni köper startkit på Estrid. Vi ses i nästa vlogg. Puss och kram!